Hej, välkommen till Youngster Food. Idag är det inte fredag, alltså är det måndag. Och då ska vi göra lite käk. Idag ska vi göra en fläsksnitzel. Eftersom dum människa inte kommer ihåg att ta fram kalvkött ur frysen. Då får vi köra på fläsk istället. Inte för att det spelar jättestor roll för oss egentligen. Men vi ska göra en schnitzel, klassiska tillbehör. Och det innebär att vi ska göra en citronupplägg med ansjovis och kapris till. Som ni ser så har jag skuren köttbit av en av mina favoriter, fläsk ytterfilé. Alltså en sönderskuren kotlettrad. Och vi ska börja med, vi ska ju ha ströbröd längst ut. Så vi börjar med att krydda ströbrödet helt enkelt. Och vi börjar med lite paprika. Och det får man lite finare färg på när man steker också. Sen ska vi ha enkla smaker i det här. Så vi har i lite peppar. Och sen lite salt. Sådär. För då har vi smakerna med oss in i topcoatingen så att säga. Vad ni kan tänka på också när ni gör sånt här. Så när ni är färdig. Då har ni upp det här i en påse eller en bunke med lock. Eller någon, sådär, en gammal glasslåda eller någonting sånt där. Så har ni till nästa gång. Jag behöver inte alls kasta bort eller någonting sånt där. Kan man ha en för kött och en för fisk med lite olika kryddningar också. Så lägger vi den där. Nu ska vi ju smälla på den här lite grann. För det blir en jäkla tjock schnitzel annars. Här har vi en liten home-klubba köpt på Ikea. Och när man börjar smälla på kött så har ni en tendens att det stänker lite. Så därför har vi en fryspåse. Så lägger vi den över så här. Oj, han glider iväg. Så. Så börjar vi ge på den här lite. Nu kommer jag väsnas lite grann och prata lite mindre. Så lyfter vi. Kollar. Kanske varit lite väl tjock den här skivan från början ser jag nu. Vi vill ju ha en rejäl middag. Mycket kvällsmöten idag. Så då går det åt lite käk. Så där har vi bankat ut den där. Här har vi dessutom då sen lite vetemjöl. Som jag har haft i en påse. Tar vi snitsen. Och så dumpar vi den i påsen. Fördelen med det här, om man har en stor påse med lite mer mjöl i. Då kan man banka 4, 5, 6 snitslar. Så gör man så här. Snurra ihop så du har lite luft i den här. Och sen kör vi som när vi blandar drinkar. Vi skakar lite så här. Och så öppnar vi lilla påsen. Och vad hittar vi väl här? Ja, nu hittar vi bara mjöl just nu. Titta, här får vi tag på lilla köttabiten också. Oj, ska vi bara kolla så att den inte vek ihop sig. Så att den verkligen är mjölad över hela. Det här var ju jätteavancerat. Får ju tur det här. Titta här. Vit och tjusig. Kommer vi till steg nummer 2. Ägg. 2 stycken ägg i det här. En liten skvätt kallt vatten. Så att det blir lite mer lättflytande. Lite enklare att jobba med. Skakar vi av den här dessutom. Och så doppar vi ner det här. Det här blir alltså en klassisk dubbelpanering kallas det här för. Vi mjölet för att vi ska få lite stopp i vätskeflöde och annat. Så har vi fyllt den där. Nu ska jag bara dra på spisen lite grann också. Så vi har någonstans att göra av när den är färdig. Så fiskar vi upp det nu ägget. Så tar vi fram vårat kryddade ströbröd här. Så. Oj. Stor schnitzel, liten bunke helt enkelt. Jaja. Det var ju en liten beräkningsmiss skulle man kunna uttrycka det som. Men det gör inte så mycket. Vänder vi. Titta här får ni se.
Inte dumt alls, inte dumt alls. Ska ha lite här där det var lite blött. Fiska upp lite ströbröd. Så, trycker vi till den här ordentligt. Oj. Så vänder vi den en gång till. Så där. Nu är vi redo för stekpannan. Så då swishar vi väl över hit. Här har vi ju då naturligtvis haft i smör innan. Och nu ska vi ta och droppa den här lilla rackaren här i. Ska vi räta till alla vinklar och vrår på han också. Så han steker någorlunda jämnt. Så där. Som vanligt nu så kommer vi att göra en av våra berömda swirlar. Och det är för att ni ska slippa sitta och stirra i en stekpanna där det puttrar lite. Så vi kommer tillbaka när det börjar bli dags istället. Och då ska vi göra klart det sista med garneringen till den här. Så stay tuned, vi är strax tillbaka! Nu är vi tillbaka mitt i matchen. Nu har jag precis vänt snitsen. Och som ni ser så börjar det se riktigt nice ut här. Ungefär 2-2,5 minuter har vi kört på första sidan. Vi kör väl ungefär 2-2,5 minuter på den andra sidan också. Och då bör den vara klar. Vi vill ju absolut inte steka en torr eller någonting sånt där. Men ungefär 2-2,5 minuter på varje sida. Så att medan den här steker klart nu så går vi över och så börjar vi med tillbehör. Citron. Och det vill vi ha en rejäl skiva. Så. Sen kommer ju min personliga favorit. Den här är inte populär i alla läger, men i mitt läger är det jättepoppis det här. Så. Två stycken riktigt fina ansjovisfiléer. Så gör vi en liten grotto här i. Och här har vi kapris. Har jag en liten plastburk. Men glasburkarna på affären brukar inte vara mycket större heller när man köper kapris än så här. Faktiskt. Det är ju ett litet bär det här. Så där en porslinsamp här. Nu rimmar vi också. Ska jag försöka få in det här under fiskkanten. Så där lite grann så vi kan få i lite mera. Kapriser. På italienska då, capri. Jaså, kommer det från capri kanske? Mm, jag tror det. Ja, det finns ju, capris idag finns ju alla möjliga storlekar och variationer och grejer och sånt där. Så där har vi själva tillbehöret. Sen vad man kan göra till, vill du ha stekpotatis, vill du ha pommes frites, alltså vad vill du ha till? Det är ju en smaksak. Tyskland, Österrike, där håller de ju på med sina pommes till allting. I Sverige vill vi gärna ha stitchepär som vi säger här. Ja, det, smaken är som baken eller som röven klöven som vi säger. Det avgör man ju själv. Men ska man jobba med pommes frites, skär grova stavar då, så att du får med lite potatis också. Strips, det går bort i all matlagning. Det kan donken och de här hålla på med. Ingenting för mat helt enkelt. Så. Nu ska ni få se. Där har vi den. Så. Och här kommer. Oops, håller jag på att tappa den också. Så där. Tar bort lite flott på kanten. Så. Där har vi dagens middagstips. En egenhändigt snickrad schnitzel med klassiska tillbehör. Så lycka till i köket. Nu har ni någonting att jobba på för det här är jättegott. Så lycka till! Put your hands up to the sound. Get up, get down. Put your hands up to the sound. Get up, get down. Put your hands up to the sound. Get up, get down.
I'm shuffling. I'm shuffling.